Kännas ömt kring anus. Det kändes som en böld som började göra riktigt ont men som gick ner efter ett par dagar. Problemet, det här problemet som jag har, kommer och går och kan försvinna helt i perioder. Jag tror själv att det är en hemorrojd. Vad ska jag göra, undrar brevskrivaren. Ja, det låter faktiskt som en hemorrojd, en yttre hemorrojd. Det är ju små blodfyllda påsar om det här är då i själva ändtarmen, så kan man då ha inre hemorrojder. De ser man ju inte för blotta ögat eller känner. Men de här yttre hemorrojderna, de kan man ju känna när man torkar sig, när man känner att det gör ont när man duschar. Att vad är det här för någon bula som gör så väldigt ont? Vad man försöker göra med de här, det är att man dels går till apoteket förstås, så kan man skaffa olika, det finns flera olika produkter som dels bedövar lite så att det inte gör så himla ont, och så finns det de som drar ihop blodkärlen lite grann så den här påsen inte är så svullen. Och det finns inflammationsdämpning också om det blir inflammerat i slemhinnan där nere i ändtarmsöppningen. Och det finns, de preparaterna kan man ju använda när det är som värst, när det gör som ondast. Men för att undvika att få de här hemorrojderna, då brukar vi rekommendera att man kanske inte sitter så länge på toaletterna, så att man inte sitter och läser hela Kalanka eller Fantomen, utan att man bara gör det man ska och så går man därifrån. Så inget långdraget krystande och hänga med rumpan ner i toastolen. Och kanske inte heller cykla. Men det är klart att man får cykla, men det är de som känner igen det här att det är cyklingen som kan göra det. Då får man ju se till att man har en bra gel i sadeln eller någonting sånt där, man tycker om att cykla mycket och känner att då jag får hemorrojder. Så det är det man kan undvika. Och sen om man tycker att det är ont när man sitter precis när det är som värst, då kan man ju rekommendera en liten sittring som man kan ha sig att avlasta. Det har vi pratat om när man har ont i svanskotan till exempel, så att man inte sitter precis på själva där. Ja, man trycker på där det gör ont, ja, det är inte så himla. Utan att avlasta så slipper man känna det där riktigt onda. Hemorrojden drar ju ihop sig så att, sist och slutligen, så att de blir som bara små skinnflikar. Har man riktigt stora besvär, då kan man ju få en remiss till en kirurg som då kan operativt spruta in saker som gör att de krymper eller snurrar av hemorrojderna så att de liksom försvinner, de här riktigt jobbiga som återkommer hela tiden och sitter i vägen och stör livet. Mm. Kirurgen kan rensa upp lite så att säga. Ja, det kan de göra. Ja. Du, Maggan skriver så här.